Vi är Spelskaparna. Som ni kanske hörde i introt här så börjar det ju närma sig jul nu, och jag har faktiskt en liten önskan själv som står på min önskelista. Och det är att det hade varit kul om ni som lyssnar tänkt efter bland alla Spelskaparna-avsnitt ni har hört, väljer ut en favorit och så tipsar ni en kompis om det avsnittet. Så skicka en länk. Och jag kan också passa på att säga det att just nu finns Spelskaparna på Spotify också, så det kan ju vara en lämplig länk att skicka till en vän då. Det är min önskan. Till dagens avsnitt så kan jag säga det att det är Madeleine von Post som är gäst, och hon är en 3D-animatör som jobbar på Fat Shark i Stockholm. Och hon kommer berätta om det, men även när hon bodde i London och jobbade på Lionhead Studios, då på det nedlagda projektet Milo & Kate, som ni kanske kommer ihåg. Det var ett lite udda Kinect-spel där man interagerade med en liten pojke. Om detta och mycket mer kommer vi prata om nu, så nu kör vi igång. Hur fick du upp ögonen för animation? Det är faktiskt en väldigt bra fråga. Jag, så här i efterhand nu, 20 år senare, så känns det ganska rimligt att jag skulle hålla på med animation. Men då hade jag nog ingen aning när jag växte upp. Men jag började faktiskt göra spel tillsammans med min bror, tack vare min bror, när jag var liten. Och då satt vi i Click and Play, det gamla verktyget. Och han lärde mig att animera pixelgrafik och rita lite till hans projekt som han satt på. Och så gjorde vi projekt tillsammans, små spel som handlade om våra husdjur och så. Så då var det mest bara en grej jag gjorde som en hobby, som ett intresse. Jag spelade mycket spel och sådär, men jag tänkte nog aldrig på att det var någonting man ens kunde jobba på med. Liksom. Det kändes jättefrämmande. Det var liksom alldeles för kul för att kunna vara ett jobb. Så det var nog först långt senare när jag hade tagit studenten och skulle börja plugga på universitetet, och jag kände att jag inte riktigt visste vad jag skulle bli, som de flesta känner. Och jag har alltid ritat väldigt mycket och alltid varit sådär, liksom dragits mot det konstnärliga. Men när jag tittade på konstnärsutbildningarna så kändes det så himla främmande. Jag var ju nörd, så ritade drakar och svärd och sådär. Och så skulle man göra liksom stor konst och liksom abstrakta grejer. Och jag kände mig bara jätte... Liksom, ja, det var bara väldigt främmande för mig. Så att jag började plugga datorsystemvetenskap istället. För jag tyckte liksom att datorer låg närmare än den här konstvärlden. Sådär. Men hade du programmerat någonting och sådär tidigare? Eller var det första året? Nej, faktiskt inte. Jag gick någon form av ekonomiutbildning på gymnasiet. Så det var, då fick jag väl kanske reda på att det var någonting jag absolut inte ville göra. Så allting annat var väl bättre. Min pappa försökte lite grann pusha att jag skulle bli läkare. Men det var liksom aldrig riktigt någonting som låg sådär i intresset. Men sen tänkte jag att datasystemvetenskap, programmering, jag har tre bröder, alla har varit ganska dataintresserade sådär, och det kändes som en rimlig utbildning som man kunde ha nytta av. Så jag började faktiskt plugga på DSV ute i Kista. Det var först under första året där som, jag tror det var första gången som de hade den kursen faktiskt. Det kom en kvällskurs som hette Spök, som stod för då spelutveckling, översiktskurs på 5 poäng. Och det tyckte jag, men det låter för kul, lätt förtjänta 5 poäng, kan man sitta där och prata om spel liksom. Så både jag och min bror signade upp på den faktiskt, för vi tyckte att det var lite så här, kunde vara kul. Men, och det var väl där först, inte för att egentligen det vi pratade om på den kursen hade så mycket mer att göra, men det var väl kanske då jag började ens tänka att det var ett alternativ. Och när jag hade gått klart den kursen och jag hade gått 1 år på datasystemvetenskapsutbildningen, då började DSV med den första året av deras spelutvecklingsutbildning. Och då kände jag, okej, jag hoppar på det här liksom. Jag vet inte vad det här ska leda eller om jag kommer få ett jobb i spelbranschen. Det kändes fortfarande liksom jättelångt borta att jag skulle kunna jobba med spel på riktigt som liksom riktiga spelutvecklare gör. Men jag tänkte att jag går väl den här kursen då. Det kan ju inte vara dåligt i alla fall att lära sig lite mer om spel. Kanske få lära mig något kul. Och efter den kursen, eller under till och med den kursen, så insåg jag att det här måste jag göra. Jag måste jobba med spel.
Och då var det mest bara en fråga om vad det skulle göra. Och då fanns det så himla, alltså det låter jätte liksom fånigt sådär, men det fanns så himla mycket saker som jag skulle kunna tänka mig att göra. Och jag tyckte redan då att programmering var väldigt kul. Men jag hade fortfarande hela tiden den här dragningen mot det liksom mer estetiska och konstnärliga. Du ville göra spel, så du kunde tänka dig att jobba med alla möjliga grejer då? Liksom. Ja, men verkligen. Då, just där och då var det verkligen helt öppet för mig. Det var mest att jag satte mig och tog en liksom funderare på vad jag kunde tänka mig att göra. Och försökte göra någon slags rangordning och vad jag trodde att jag skulle bli bra på. Om man ska vara helt ärlig så var det liksom, ja men, jo, jag kan tänka mig programmera, jag kan tänka mig göra det här, jag kan tänka mig modellera, jag kan tänka mig animera, jag kan tänka mig och liksom göra koncept och allt möjligt. Men vad trodde jag att jag realistiskt skulle kunna få ett jobb på? Vad skulle jag kunna bli tillräckligt bra på? Och hur skulle jag bli det? Och då var det, på något sätt så var det, animation har liksom alltid funnits där i bakhuvudet. Jag menar, jag ritar ju liksom hela tiden, jag gör fortfarande väldigt mycket. Och mina liksom programmeringsföreläsningspapper var ju bara liksom fullklottrade med saker som jag satt och ritade hela tiden. Men jag kände ändå att konkurrensen där var så himla hög. Folk är så extremt duktiga på att rita. Så att när man kollar på nätet så liksom man blir helt matt av all talang som finns. Och just då i spelutvecklingen så var animationerna ganska dåliga. Det var liksom, motion capture hade precis blivit en grej, men inte så att det användes så mycket. Fortfarande mycket liksom riktigt kackiga, handanimerade gubbar. Och jag tittade liksom på spel och tänkte att fan, där, jag tror att jag skulle kunna göra det bättre. Om jag bara lär mig hur jag gör det, så tror jag skulle kunna göra det bättre. Så det var faktiskt anledningen till att jag valde animation. Och sen kände jag också att det var en utmaning. Det var liksom någonting som jag kände att jag kunde lära mig. Ett nytt redskap som jag inte hade än. Rita kunde jag fortfarande göra hela tiden, tänkte jag. Jag kommer alltid rita och det kan jag alltid göra senare i livet. Och så tänker jag nog fortfarande, att om jag nu skulle vilja hålla på med det mer så kan jag göra det. Men att det här var liksom ett nytt spännande verktyg som jag ville ha. Och du hade bara tidigare, alltså när det kom till animation, du sa att du hade gjort lite med click and play och sådär. Ja. Men det var inte så mycket mer än det egentligen. Nej, innan man hade du fattade ju suttit med såna här flipbooks och ritat liksom gubbar i hörnorna på alla anteckningsblocken man hade och sådär. Och sen så sitter jag och faktiskt, jag tror jag lärde mig mer under de åren när jag var liten och satt i click and play och animerade pixelgrafik än vad jag gjorde under liksom första veckorna på animationsutbildningen som jag sen tog. Jag kände liksom, när jag kom dit så var folk chockade över att jag kunde så mycket om animation. Och jag var så här, jag var ju absolut ingen animationsnörd. Och anledningen till att jag pluggade där, jag ansökte då efter DSV och den här spelutbildningen där jag kände att jag fick upp en mersmak för spelutveckling och jag fick upp intresse för spelutveckling, men jag fick inga riktiga redskap för att kunna arbeta med spel. Utan då kände jag måste liksom lära mig Maya, jag måste lära mig att animera i 3D. Och då gjorde jag liksom bara en Google search på vad det finns för typ av animationsutbildningar och kollade vad som var realistiskt och hur många år det skulle vara. Och det var massa utbildningar som kändes superfantastiska, men det var 3-4 år och jag kände att men jag vill bara lära mig precis det jag behöver, sen vill jag gå och jobba med spel. Det var liksom, utbildningen är lite skitsamma, jag vill bara kunna det och så vill jag hoppa rakt in i utvecklingen. Och då hittade jag LAS, som det hette på den tiden, som var London Animation School. Så jag hittade den här utbildningen precis i slutet när liksom ansökningarna skulle vara inne och det skulle vara klart. Så jag fick panik och skulle försöka sammanställa en portfölj. Och jag hade ju inte gått någon konstnärsutbildning och jag hade inte egentligen någon vettig portfölj att ansöka med, utan jag samlade ihop mig med de här anteckningarna från sidan av liksom blocken från föreläsningarna och scannade in dem och försökte liksom pussla ihop någonting som skulle kunna likna en portfölj och liksom budade in det sista dagen som ansökningarna skulle vara inne med DHL, med så här expressbud, och satt och hoppades på att någonting skulle hända. Och sen så får jag faktiskt ett samtal och de vill ha en intervju. Och då kunde inte jag komma till London för en intervju, så då fick jag ha en distansintervju på telefon då. Och just då så befann jag mig utomlands och det var en jättejobbig situation där jag inte kunde riktigt höra vad de sa. Och de ställde en massa konstiga frågor om animation som jag inte riktigt var insatt i. Vilken är din liksom favoritanimatör och allting sånt där. Så här animationsrelaterade grejer som jag bara kände mig helt främmande inför. Så det var en ganska dålig intervju. Det kan jag nog säga. Och jag kom inte in heller. Aha. Utan jag fick avslag. Och kände att det förstår jag väl också. Men den där dåliga intervjun. Och sen av en ren tur så var det någon på utbildningen som hade fått en plats som hoppade av i sista sekunden. Så de hörde av sig och sa att du får en reservplats här om du vill ha den. Men du börjar om 2 veckor. Så då var det bara att packa ihop
hela livet, åka till London och försöka hitta en lägenhet och bo i så länge liksom. Och det var lite kaosigt sådär, men det är ju en ettårig, eller vad då, en ettårig utbildning. Så det var ett postgraduate diploma. Så alla som gick den utbildningen hade mer eller mindre en bachelor's eller en honors eller något liknande. Så de hade pluggat ganska länge. Och de allra flesta hade pluggat konst av någon form. De hade ju otroliga portföljer. Aha. Så jag kommer dit och sitter där med min liksom, keffa lilla liksom, scribbles. Man ser lite liksom, programmeringsanteckningar på sidan av bilderna. Liksom. Och jag känner mig verkligen riktigt sådär utanför. Och jag kommer ihåg att första veckan så skulle våra lärare ha något litet liksom, ja, reality check talk med oss. Och fråga oss vad vi ville göra efter vi var klara. Och han tyckte liksom att han skulle sätta dit oss lite. Så han sa, ja, vilka här vill jobba med film? Och så liksom räcker hela klassen upp händerna. Och så, ja, vilka vill jobba med reklam och tv? Och så räcker några kanske upp händerna. Och sen säger han liksom, nästan i triumf, så här, och vilka vill jobba med spel? Och jag var den som räckte upp händerna. Han var jättechockad. För det var ingen annan som ville jobba med spel. Och han bara, ja, jo, oj, jo, men du kommer nog få jobb. Det han skulle liksom, hans ja, slutkläm var ju mer eller mindre att, ja, men ni får nog räkna med att ni kanske får jobba med spel. Även om ni inte vill det. När du kom in där i London och de andra hade liksom värsta konstnärsutbildningen bakom sig. Var det svårt liksom för dig då? Till en början kanske det var lite svårt. Mest att mentalt sådär känna att man passade in, tror jag. Det var nog det enda som jag kände var svårt. Sen själva uppgifterna var ju, som jag sa innan, det var ju väldigt, väldigt lätt den första veckan. För mig. För att det var ju saker jag redan hade gjort. Många av dem som gick utbildningen, trots att de var liksom animationsnördar och väldigt intresserade av animation, så hade de liksom inte praktiserat så mycket animation. Så från den här första walk-cyken som min brorsa hade lärt mig i Click and Play, så hade jag en ganska bra bild av hur man ritar någonting som ska röra sig. Så att vår första uppgift var faktiskt, liksom, det var också lite sådär en kugguppgift nästan. De sa, ja men rita en karaktär som går över här pappret, och liksom, man ska säga, går över skärmen, bara går rakt sådär förbi. Och det var egentligen alldeles för avancerat för den nivån som hela klassen låg på. Resterande veckor sen, i ett antal veckor, så satt vi bara och ritade studsande bollar. Så då var det liksom inga karaktärer, inga liksom karaktärsrörelser överhuvudtaget, utan det var bara ren liksom fysik i stort sett. Fysiksimulering, hur man ska förstå liksom timing och vikt och så. Så den första uppgiften var lite så, men vi vill veta var ni ligger någonstans, på vilken nivå ni är. Och jag var, men rita en figur som går, det är väl inget konstigt. Så jag ritade en liten figur som gick, och jag kommer ihåg att jag hade liksom flera personer som bara, wow, shit, har du varit med innan? Och du är jätteduktig. Så helt plötsligt så kände jag mig jätteduktig. Men sen så gick det ganska fort till att man ändå får sitta där och liksom ner i skiten och grinda och lära sig de grundläggande principerna som jag egentligen inte hade så bra koll på. Så att då var jag ju tillbaka på ruta ett, liksom, precis som alla andra. Så då sitter man och animerar rullande vattenballonger i 2D liksom, och ska försöka tänka ut hur vatten rör sig i en ballong. Och då är man liksom på precis samma blad som alla andra. Men det dröjde innan ni började använda datorer och sådär då? Ja, det var ett halvår. Så första halvåret var bara 2D, väldigt klassisk 2D-animation. Och de 12 animationsprinciperna. Och sen så andra halvåret då började vi närma oss Maya och lära oss lite grundläggande för att kunna animera Maya. Och sen så var det resten av året. Och då var det, klassen delade upp sig i två. Så då var det en del som var 2D och en del som var 3D. Och 2D-klassen fick då lära sig Flash istället för Maya. Då när jag gick den här utbildningen så var den ett år, det var ett postgraduate diploma. Nu tror jag att den är 2 år och är en masters. Mm. Så nu är det liksom mer tid på det som kanske betyder någonting. Att vi fick på 3D-kursen så fick vi spendera en hel del tid till att lära oss grundläggande riggning. Vilket är jättebra om man ska jobba med spel, såklart. Men det saknades kanske. Jag hade nog hellre spenderat den tiden på att bara animera. Så allting gick väldigt fort, det var väldigt intensivt. Och det var långa, hårda dagar och inte så mycket. När du säger riggning, vad innebär det då? Riggning är ju hur man skapar en skelettstruktur, skulle man kunna säga, i karaktären som man sen ska animera. Så det är att se till att hur en kropp eller hur en karaktär ska kunna röra sina armar och ben och huvuden och vilka begränsningar som finns på de olika kroppsdelarna. Som en armbåge eller en axel eller en knä. Men hur är det med, nu, jag är
kan ingenting om animation egentligen. Men om man säger klassisk liksom 2D-animation, när du ritar allting, då behöver man ju, om man motsvarande 3D då, så behöver du så att säga modellera och göra animationen samtidigt på något sätt. Mm. När du kommer in i 3D, under utbildningen då har ni en färdig modell. Vi fick ju göra vår egen modell. Okay. Det var delvis det som jag tyckte tog kanske lite för lång tid. I många animationsutbildningar nu för tiden så har man en färdig rigg, en färdig modell som alla använder sig av. Medan vi då, på den tiden i utbildningen, så fick vi både liksom rita, designa och modellera och rigga vår egen karaktär. Just och det var väl kanske inte riktigt optimalt. Jag tror att det tog ganska stor del av tiden, men också att det blev inte riktigt bra, för att jag hade nog hellre i sådana fall gått en ettårig utbildning på hur jag lärde mig modellera och en ettårig utbildning på hur jag lärde mig rigga. Så jag är lite praktiskt sådär. Liksom. Man ska vara bra på det man vill göra. Och jag vet inte hur det är nu. Jag kan tänka mig att de har en rigg som alla kan använda sig av, som det är ganska vanligt att det är på animationsutbildningar. Men absolut, det är ju sådär. Man får ju liksom rita modellen och röra den samtidigt i 2D. Men samtidigt, den allra största skillnaden är att du kommer undan med så otroligt mycket mer i 2D än vad du gör i 3D. Så i 2D kan du rita en superförenklad karaktär, en streckgubbe, och du kan ändå förmedla ganska avancerade händelseförlopp och rörelser. Medan i 3D, om du inte verkligen lägger tiden på detaljerna som behövs, så kommer du uppfatta det som att det är en ganska dålig animation. Så ju närmare verkligheten du kommer, desto mer avancerade blir rörelserna. Mm. Och speciellt när det då, om det är mänskliga karaktärer som det handlar om, då blir det väldigt sådär att man kommer ganska lätt in i Uncanny Valley. Ja, just det. Eller att man känner att så här, det här är en människa som inte ser ut som en människa. Och det sitter liksom i oss instinktivt. Vi kan inte värja oss ifrån det. Medan en figur som inte ser ut som en människa, eller som är ganska långt från en människa, som en streckgubbe till exempel, då har vi en helt annan typ av acceptans för hur de får röra sig. Ja, per automatik, om det är 2D, så kommer det ju aldrig vara liksom riktigt verklighetstroget. Nej, för du kan ju rotoscopa och liksom rita av sådär helt och hållet liksom verkliga filmsnuttar, om man ska säga. Men det är inte det som de flesta håller på med om det är 2D. Och också att det gäller ju inte bara karaktärer som du ska animera, utan det gäller ju hela miljön. Du kan ha en streckgubbe med en vit bakgrund, och du kan fortfarande tycka att det här är liksom, ja, du förstår vad det som händer, eller det kan vara jättebra animation. Du kan till och med tycka att den är fantastisk, medan en 3D liksom värld kräver oftast lite mer för att det ska kännas bra. Det behöver i alla fall någon form av liksom bra shading eller någonting som gör att det känns liksom lite förankrat och härligt i världen. Så 2D har väldigt mycket fördelar. Man kan fuska extremt mycket i 2D. Men när du började göra de här 3D-animationerna, använder du dig själv som modell eller film, eller vad har man för att hitta rörelserna så att de ska bli bra? Liksom? Vi hade ju, till en början de första veckorna på utbildningen, så var det ju bara bollar som vi gjorde. Men då hade ju vi en uppsättning av olika bollar med olika tyngder och lite plankor och lite sådär som man kunde bygga och ställa grejer och rulla bollar och liksom filma bollar, det gjorde vi, och titta på dem och känna på dem och sådär. Och sen när vi väl började med karaktärsanimation, så var det precis det. Vi filmade oss själva och filmade varandra, och man ställde sig upp och testade en rörelse. För det är det lättaste sättet att förstå vad en rörelse innebär, är att testa den själv. Om det är en människa eller om det är ett monster, men någonting som liknar liksom en mänsklig rörelse. Ska du animera en fisk, då kanske inte det är så effektivt. Men om du ska animera någonting som är lite mänskligt, så då är det att testa. Och även som sagt filma sig själv och titta på det. Och man lär sig även. Vi gick ju på acting class också. Aha. En gång i veckan. För att det är en ganska stor del att man ska ha fantasin och utveckla liksom sin förmåga att tänka ut hur man uttrycker känslor och olika typer av scenarion. Tror du det kan hjälpa, om man säger att båda håller med om kroppskontroll? Alltså för du som animatör så måste du ju veta varenda led och allting så där, hur det funkar. Påverkar det alltså din självkännedom kring kroppskontroll? Ja, men det skulle jag nog säga. Det var ett ganska, jag hade en ganska bra tydligt exempel faktiskt när jag började på kampsport för några år sedan. Och just då så skulle jag animera en karaktär som var lite liksom ninja-aktig, kampsportig. Och då, det var jättebra, för då hade jag liksom supertydliga referenser till exakt hur man skulle göra vissa moves eller hur man skulle röra sig eller hur man ska falla korrekt och sådär. Så det var verkligen en så här, ja, det var praktiskt. Jag slipper så lära mig det här framför spegeln och YouTube liksom. Jätteskönt. Just det, intressant alltså.
Men nu är vi i London. Men vad hände efter utbildningen då? Sen kom jag hem till Sverige efter London. Och ungefär i det läget så höll ju Green på att gå omkull. Så just då så var liksom spelmarknaden, spelbranschen var ganska överfull av människor som ville jobba. Och jag var ganska nere då. Jag kände att så här, jag kommer aldrig få jobb. Det här går ju inte. Det är väl ingen som vill anställa någon som kommer direkt från utbildning. Så jag skickade ut den här liksom ganska kackiga portföljen då, och hoppades på att jag skulle få ett internship ungefär. Vilket jag inte fick. Så jag hade mer eller mindre gett upp faktiskt. Jag satt och tänkte att så här, men det är ingen idé. Jag hade inte ens slagit med att jag kunde ansöka utomlands. Utan jag satt liksom och tittade på de bolagen som fanns i Sverige. Och lyfte liksom inte blicken alls. Så jag hade precis den veckan så hade jag gått till min brorsa och sagt att ja, men jag får väl liksom tänka om, jag får väl lära mig PHP och börja koda och så här, ja, göra någon nytta. Så jag hade liksom precis börjat någon form av så här hobbyprojekt att jag skulle lära mig PHP. Och sen får jag ett mejl av en kille på Microsoft på Lionhead som det var då, som frågade om jag ville ha jobb där. För att han hade sett alla slutportföljer då i den här, från den här skolan. Aha. Eftersom att skolan har funnits då, när jag gick där har den funnits i 10 år, då var det väldigt länge att en renodlad animationsutbildning i 10 år, det var liksom en merit eller man ska säga för skolan. Så ganska många i London och runt omkring London använder det som en källa som de kan liksom hitta studenter från årgången som precis varit och skicka ut om de behöver liksom folk som ska jobba som är lite sådär, kommer in som nya i branschen. Så jag fick en fråga om jag ville komma dit på en arbetsintervju. Och jag trodde typ att det var ett skämt. Jag tänkte, här är något konstigt spam. Jag tycker inte att det är speciellt roligt. Jag tycker att det här är lite close to home. Liksom. Jag tycker om att skämta om att jag ska få jobb på en stor spelstudio. Och jag hade precis spelat klart Fable då. Okej, Fable 2 var det väl, om jag inte minns helt fel. Jo, det var det nog. Och jag väl hade till och med sagt högt att jag tyckte... Jag menar, det var kanske inte världens bästa spel, men jag tyckte ändå att det var så himla mysigt. Jag sa högt att det vore nog väldigt kul att jobba på en studio som Lionhead, för att de verkar ändå väldigt roligt. Det känns himla knäppt att liksom, några dagar senare så får jag det här mejlet om jag vill komma och jobba på Lionhead. Så jag försökte liksom spela cool och svara att ja, jo, men jag vill såklart komma in till intervju. Och de skickar över mig dit med flyg. Och jag kommer in där på den här studion och försöker väl dölja att jag är så supernervös och känner mig jätteliten. Var detta i London eller var är vi? De satt då i Surrey, alltså i Guildford, söder om London. Okay. Guildford är lite grann, det är en liten så här pendlingsort, jättemysig, men det fanns och finns jättemånga spelstudios i just Guildford. Så det var också lite så här, jag hade aldrig varit där. Så där gick man runt och tänkte att så här, hit kanske jag ska flytta om jag får det här jobbet, det känns jättekonstigt. Men jag blev... mer eller mindre ja, rundfäst på kontoret, fick hälsa på ett folk och sådär. Och sen så fick jag sätta mig vid en dator och så fick jag öppna XSI som det var, Softimage, som jag inte hade jobbat i någonsin innan. Så sa de så här, jo, här har du jobbat i XSI. Nej, jag har inte gjort. Nej, jag har jobbat med Blend Shapes. Ja, jo, det har jag gjort. Så här. Ja, ni får testa. Här är vår rigg, liksom. Så här ser det ut. Och så fick jag en väldigt specifik uppgift. Aha, det var intervjun då? Det var intervjun i stort sett. Mm. Och då fick jag sitta där i kanske 6-7 timmar. Mm. Och jobba till klockan 6 på kvällen. Jag fick liksom lunch någon gång emellan och pratade lite grann med han som sen skulle bli min chef. Och själva jobbet, vilket var väldigt tur, för då var det mycket, och det är fortfarande väldigt mycket motion capture jobb, att man ska bli motion editor, man ska säga, så man ska städa och fixa motion capture data, vilket är ingenting fel på. Jag tycker det är kul och intressant. Det är ett annat typ av jobb än att handanimera från början, från scratch, skapa liksom rörelse helt från scratch. Och de har helt olika användningsområden, tycker jag, och helt olika för- och nackdelar. Men det här jobbet just var ett handkey-jobb, som man då skulle kalla det. Och det finns inte så jättemånga sådana fortfarande, och det fanns inte då heller. Så det var ganska tur, jag fick liksom första jobbet, satte väl kanske någon form av så lite pigeonhole, att det är det jag kan söka vidare på sen, att det är det här jag har gjort, det här jag har erfarenhet av. Och det projektet som jag började på, Milo & Kate som det hette, som aldrig släpptes. Där hade de en rigg, en karaktär som skulle animeras. Så han var helt motion captured, liksom animerad. Men hans ansikte var inte det. Han hade en ganska avancerad ansiktsrigg. På den tiden så var det väldigt avancerat.
Och det de däremot hade, det var en kamera på riggen, han skådespelaren som hade spelat in alla rörelser då. Han hade en ansiktskamera på sitt ansikte. Så det jag fick var en ansiktsrigg i 3D, och så fick jag den här filmen på den här skådespelarens ansikte. Och så fick jag en röst, en inspelad liten dialogsnutt, man ska säga. Och sen fick jag animera hans ansikte till den här rösten med den här videon som stöd. När jag hade suttit där i 6 timmar så sätter sig min då chef och liksom tittar igenom det här, och så säger han inte så mycket och säger ja, men du får snacka med våran HR här. Och så fick jag gå in i ett rum och så frågar de vad jag vill ha i lön. Och jag försökte bara spela lite cool och säga ja, men jag kan väl återkomma med det, för jag hade ingen aning liksom. Jag vet inte, vad får en amatör i lön? Vad kan jag begära liksom? Jag måste fråga kompisar och folk i branschen som jag vet jobbar med animation liksom. Så jag försökte spela lite coolare och sa att jag återkommer om några dagar. Och sen var det inte så mycket mer det. Jag föreslog någonting, de sa ja. Och sen började det väl kanske 3 veckor senare eller något sånt där. Det gick väldigt fort. Så det var återigen, packa ihop allting och fick lämna. Ja, jäklar. Men, ja, men om vi ändå är inne på detta, vad är din bild av det här med motion capture kontra då handkey? Ja, jag tycker ju att det har helt olika användningsområden. Jag menar, vill man ha realism och vill man ha människor som springer runt realistiskt i ett spel, så då ska man använda sig av motion capture. Så är det. Men har man till exempel, det är ju sånt som kanske inte finns att motion capture som monster och fantasidjur och sånt där, då är det väldigt svårt. Då måste man ju ha någon som är hyfsat kreativ och som kan komma på roliga sätt för dem att röra sig. Men sen finns det ju också situationer där du vill ha en art style som är väldigt stiliserad och liksom cartoony, och då kanske det kan se konstigt ut med motion capture. Mm. Så finns det en bra poäng att använda sig av handkey. Sen är det ju, vi använder oss av utvecklingen, alltså på Fatsharks använder vi både motion capture och handkey väldigt mycket, men till helt olika saker. Men de har, motion capture är extremt detaljerat. Du får med väldigt mycket rörelse, det finns väldigt mycket detaljer, detaljrikedomen är hög. Men det är en långsammare turnaround. Om du ska prototypa saker så är det väldigt snabbt, bara basha in någonting handkey, kan jag snabbt sätta ihop någonting. Det behöver inte se snyggt ut, det behöver bara liksom få någon slags funktion. Och det kan man göra även när man motion capture såklart. Men när du har en lite senare produktion, när du har kommit lite längre och du vill göra om en attack eller vill göra om någonting eller vill helt och hållet ändra på en karaktär eller en fiende, så då är det mycket lättare om du har handkey som bas. För då slipper du åka till en motion capture studio och hyra en skådespelare och ha direction och stå där, och det kostar mycket pengar. Så att det är lite mer liksom agilt med handkey. Men det beror helt på vad det är man vill få ut av det. Så det går liksom inte, det ena ersätter inte riktigt det andra, tycker jag. Jag tycker att de är helt olika. Men vad tror du det hade varit annorlunda om man hade haft en setup? Jag menar, motion capture, det blir ju såklart billigare och billigare hela tiden. Om man hade haft en rigg, alltså i rummet bredvid, om man säger. Ja, och det är ju väldigt, väldigt många studier som har. Vi hade ju det på Lionhead också, hade vi en motion capture rigg. Sen så var det inte där vi spelade in den största bulken av vårt arbete, utan det var ju mer när vi ville prototypa någonting. Och det är ju hyfsat vanligt. Men riggarna är ganska, det är ganska långt turnaround på liksom ens sätta upp, och någon ska hoppa i den här suten och använda sig av det. Och det är liksom, det kräver ganska mycket tid. Men absolut, det kommer ju vara allt säkert vanligare och viktigare att man kan ha en rigg som kräver kanske mindre yta till exempel. För nu kräver det ganska, för en bra rigg så kräver det ganska mycket yta. Och samtidigt är det saker som du vill spela in som sträcker sig över långa ytor, då måste du ha ett större rum om du vill att de ska liksom kunna utföra någon typ av acting som har liksom mycket distans i sig, så måste man ha rigg som kan ta det. Men som sagt, jag tror inte att de kommer riktigt, ingen av dem kommer ersätta den andra. Jag tror fortfarande att handkey kommer vara, eller en kombination såklart. Men kan man, är det lätt att blanda, säg att du ska göra en specifik rörelse, någon som kastar ett spjut eller någonting, kan man liksom kombinera att du typ börjar med att göra en motion capture men sen tweakar om, jag vet inte hur specifikt hur armen rör sig eller någonting? Men det gör man väldigt ofta, eller jag ska säga alltid, alltså, men motion capture datan är ju extremt detaljrik och så, men man sitter alltid och tweakar och fixar till och ser till att posen är helt rätt, och ibland blir datan lite småkorrupt och en hand ser konstig ut eller en liksom, huvud ser konstig ut. Så man sitter ju alltid och gör handpåläggning och tweakar och kortar ner och ser till att allt kan loopa och sådär. Så det är ju väldigt mycket arbete fortfarande med datan, och det är väl också det som kanske de flesta inte riktigt förstår, att
det är inte bara att så här plugga in datan och så är det klart, utan det är fortfarande väldigt mycket jobb med datan som kommer från motion capture. Det är ofta att man får korta ner saker, och framförallt har vi märkt det med saker vi har motion capture att de blir oftast lite längre, för att det tar lång tid för en kropp att röra sig och slå sig. Vi får oftast korta ner grejer och se till att det blir lite snappier liksom. För i en kommande situation så är det reaktion och att det ska vara responsivt så där. Det är mycket viktigare än att det egentligen ser helt perfekt ut. Men ja, du nämnde tidigare att det här spelet på Lionhead, det blev aldrig släppt. Nej. Kan du berätta lite om hur det, ja, vad som hände och hur det kändes? Ja, alltså jag kom in ganska sent i utvecklingen. Och jag jobbade där kanske 1,5 år tror jag. Eventuellt lite mer, jag är osäker. Minnet sviker lite grann. Redan när jag kom in så var det väl lite sådär oklart vad det var för typ av projekt. Det var nog inte, fanns ingen riktigt tydlig bild av vad det var för spel vi gjorde. Och jag tror att vi ändrade inriktning ganska många gånger under utvecklingen. Och säkert långt fler gånger innan jag började. När jag kom dit så fick jag visat för mig, om jag skulle liksom börja jobba, fick jag visa den här E3-demon som de hade för att liksom visa upp projektet Mylon Kate. Och den var ju liksom jätteavancerad. När jag kollade på den liksom första dagen så var jag såhär, oh, wow, shit, vad är det här för någonting? Vad är det liksom framtiden? Här står hon och pratar med en spelfigur. Och då var det ju, Microsoft skulle precis släppa Project Natal, vad heter den? Kinect. Och det var liksom det senaste flugan, liksom. Man skulle ha den här kameran som man skulle kunna interagera med. Och det skulle hända massa häftiga saker. Man skulle syssla med augmented reality och allt möjligt. Det skulle vara så himla, himla bra. Man skulle kunna prata med den och man skulle kunna kommunicera med röst och med rörelser och sådär. Oh, ja. Men jag var fortfarande väldigt frågande till vad det var för typ av spel vi gjorde. Så det framgick liksom inte riktigt. Man kunde prata med en liten pojke som heter Milo, och man kunde fråga honom massa saker om hans dag, och han kunde visa en teckningar, och det var jättekonstigt. Man kunde liksom interagera med den här virtuella personen, men det var fortfarande lite otydligt varför man skulle göra det. Och sen så framgick det när vi började liksom, när jag började sätta sig in i utvecklingen av spelet, att det hade ändrat riktning väldigt mycket från E3-demon, och det hade väl blivit mer av ett liksom spel där man skulle faktiskt uträtta saker och så. Men det var fortfarande lite weird, för det var inte ett barnspel. Det var väldigt viktigt att det inte var ett barnspel. Men man undrade sig fortfarande vilka vuxna som skulle sätta sig och liksom interagera med ett 10-årigt barn. Alltså det var väldigt underligt. Målgruppen var otydlig. Extremt otydlig. Peter Molyneux hade ju liksom en väldigt sådär stadig hand i projektet hela tiden och hade mycket att säga om och sådär. Men han var ju inte alltid där, utan han kom in på möten och sådär. Men jag tror att han hade väl kanske, tror jag, antar jag, en vision om vad spelet skulle vara. Men det var nog inte så många andra som hade det. Så det var väl, jag satt och liksom animerade de här linesen och hans liksom ansikte. Och sen var det ju spelet, och Kate, Mylon Kate hette i spelet. Och Kate var en hund som Milo hittade, som han skulle bli kompis med, om man skulle hjälpa honom bli kompis med den här hunden. Och det var lite otydligt om man var Milos hemliga kompis som ingen annan såg. Man såg liksom aldrig någon annan än Milo, så man visste inte riktigt vem är jag i relation till den här lilla pojken och hans hund. Sådär. Så det var väldigt underligt. Men själva utvecklingen var väldigt kul. Och det är väl där jag någonstans jag förstod att det är inte så himla viktigt vilken typ av produkt det är jag tittar på, utan det är liksom utvecklingen och hur är utvecklaren och vilka utvecklare med som är viktiga. Det låter lite så här klyschigt, men jag hade nog tänkt mig ändå att det skulle vara så himla viktigt att det var ett spel jag själv ville spela först när jag började fundera ens på spelutveckling. Men där förstod jag att det här kanske inte är ett spel för mig. Men det var fortfarande någonting jag tyckte var väldigt roligt att jobba med. Men vad var drivkraften istället då, menar du? Alltså det var väl mer en gemensam, vad ska man säga, ansträngning. Alltså jag brukar jämföra med att spela i orkester lite grann. Att man är så himla många som bidrar på olika kreativa sätt, och man blir konstant imponerad av andra människors förmågor och hur saker och ting kan sättas ihop. Alltså det är ju kaos liksom ganska ofta i nästan alla utvecklingar som jag har varit med i. Men
Men någonstans i det här kaoset så skapar man ändå någonting som faktiskt fungerar. Och det är helt fantastiskt att liksom så många människor kan sitta och committa in i den här liksom trunken. Och det är ett projekt som funkar och det går att spela i slutändan. Det är en ganska fin känsla. Men vad känner du? Finns det någon payoff för dig? Alltså är det när du ser någon annan spela eller något sånt där? Liksom? Alltså det finns nog ganska många olika typer av payoffs. Jag tror den första och kanske viktigaste är väl att känna att jag faktiskt är viktig i produktionen. Att jag har en viktig del i produktionen, att det jag gör spelar roll för vad slutprodukten sen blir. Det är nog den absolut största drivkraften, att jag kan känna mig lite liksom som att jag har en roll, jag fyller en funktion här och att jag har möjlighet och verktyg att göra det bättre. Mm. Kunna påverka liksom. Ja. Och sen den andra delen är väl såklart att när man väl börjar öppna upp och liksom släppa ut mot fans eller liksom mot allmänheten, att kunna få feedback och kritik och sådär. Det är ju också väldigt viktigt, speciellt om människor som blir glada, men det är klart att man tar åt sig av folk som inte är så glada också. Det finns ganska många av dem i spelbranschen tyvärr. Ja, visst är det så. Men kommer du ihåg när du fick reda på att det skulle läggas ner då, projektet? Ja, det gör jag ju självklart. Det var väl någonting vi hade känt på oss ett tag att det skulle hända. Det kändes liksom som att det, utvecklingen hade gått så pass långt, men fortfarande ingen riktigt tydlig produkt och man märkte att det fanns ett missnöje kanske högre uppifrån att det här kanske inte var någonting ändå. Och vi hade satsat ganska mycket resurser på det redan då. Vi var väl 70 anställda tror jag på projektet med Island Kate när det lades ner. Jag har för mig det i alla fall. Och det, för min del, jag var inte kanske jätteinvesterad i det mer än att det var ett väldigt kul och bra jobb och jag hade väldigt trevliga arbetskollegor och sådär, men jag hade inte jobbat där så länge, det var mitt första jobb i branschen, jag var ju bara glad att jag hade fått ett jobb, så för mig var det kanske inte så dramatiskt, utan det var väl någonting man hade förstått att det skulle hända. Och det var svårt, alltså hela Natal, eller vad heter det, Kinect, det var väl i teorin så skulle alla de här grejerna funka, men liksom hela röststyrningsgrejen, att det lämnade så himla mycket utrymme åt liksom konstiga saker och det är missförstånd och dialekter och hur ska vi kunna liksom kommunicera på ett vettigt sätt med en karaktär. Liksom. Det var alldeles för primitivt för att det skulle funka. Så att siktade väldigt högt egentligen. Ja, men verkligen. De siktade jättehögt. Och det, liksom, av den anledningen ska jag tycka att det var ju häftigt att de försökte. Men det var liksom inte riktigt där. Nej. Så det är väldigt svårt. Och det blir liksom att, ska man kommunicera med en karaktär, hur undviker man, speciellt när man har liksom bäddat upp för ett scenario, du vet, jag har en liten pojke. Hur ska vi se till att det här inte blir liksom helt vrickat och vridet? Liksom, fel människor. Det blir, du ska hjälpa honom att måla om i hans rum. Liksom. Och så får man styra med handen och måla om i hans rum. Och bara, jo men vad kommer folk göra med det? Liksom, det kommer inte bli något bra. Liksom. Det är så himla många scenarion där här inte är bra reklam för oss eller för produkten. Nej, jag förstår det. Så ja, man brukar ju säga liksom, ja, TTP. TTP? Ja, jag vet inte vad man får säga, det är ingenting som säger det. Kör på. Ja, time to penis. Det brukar vara en sån här grej i spel, att hur lång tid kommer det ta innan någon liksom har skapat någonting som liknar en penis. Okej, det känner jag faktiskt inte till, men jag förstår precis vad det liksom, betyder. Ja, är det 3 sekunder eller efter spelet är släppt så bara, ja, men då kanske inte. Tänk till så mycket. Eller så är det ju tänkt att det ska kunna vara så. Om det är sådana här spel man bjuder in till liksom att spelarna ska vara kreativa och så. Ja, liksom, men precis. Och ja, det är i en scenario med en liten pojke. Alltså det blev bara så himla konstigt. Så jag tror att det var väl ett klokt beslut någonstans. Och de använder fortfarande Milo och Milo & Kate liksom, som en tech-demo. Där jag vet att Peter Molyneux hade liksom en TED-talk när vi fortfarande var i produktion, men där de hade liksom ett ganska kontrollerat bygge liksom, där han visade upp Milo som en, liksom, ja, som en AI som man kunde interagera med. Men det kanske inte riktigt var så häftigt som det såg ut att det var. Nej, men efter när du fick lämna Lion här då, men då var det självklart att du skulle tillbaka till Sverige eller försökte du liksom titta i England? Just då så var jag nog... Jag hade absolut kunnat hitta jobb i Guildford. Det var så himla många bolag just då och det var flera som startade upp liksom efter att Milo & Kate lades ner, så var det folk som liksom gick upp och gjorde egna projekt och sådär. Så jag hade nog kunnat stanna kvar. Men då var jag nog lite sugen på att flytta hem till familjen och lite sådär. Jag kände att det kanske var dags att vara hemma ett tag. Men det var aldrig riktigt så att jag kände att jag inte kommer vilja jobba utomlands igen, utan det var mest att det är nog,
ja, jag kommer hem och ser vad som händer. Och sen så hittar jag inget jobb hemma, så kan jag tänka mig att flytta tillbaka. Men jag ville i alla fall testa och se vad som fanns i Stockholm. Så när jag kom hem så var det min kompis, en gammal kollega från Lionhead faktiskt, som tipsade om att man kunde vara med och hjälpa till och föreläsa lite på Future Games. Så då gjorde jag det under en termin, eller en kurs. Jag höll i en animationskurs där precis när jag kom hem från Lionhead. Och det är en spelutbildning i Stockholm då, Future Games? Precis. Och det är, vad är det, typ 2 år? Eller vad nu tror jag att det är 2 år. Jag tror att det var 1 år då. Mm. Och det var en animationskursen då var liksom 5 veckor lång. Så det var under den tiden som jag var med och föreläste. Och höll i kursmaterial och prov och sånt där. Så det var väldigt kul. Det var lite sådär spännande att vara med om och liksom hjälpa till på en utbildning. Så. Men det var väl också, man fick liksom rannsaka sig själv och lära sig ganska mycket om vad det är man egentligen kan. Så det var extremt nyttigt. Det var väl ganska mycket jobb i början att liksom sätta ihop allt kursmaterial och liksom, ska jag hålla föreläsning 1 timme och sen liksom handleda och så ska det vara massa, och så ska det vara varje vecka så ska jag hålla på och liksom föreläsa och handleda och sånt där. Men det, alltså för att vara helt liksom färsk och så, aldrig någonsin gjort det innan, så gick det väl helt okej. Och jag tror att det kändes i alla fall som det gick helt okej. Sen är det klart att man blir bättre på det om man fortsätter det. Jag tror att hade jag fortsatt så hade det säkert kvaliteten på det jag undervisade hade nog gått upp betydligt. Mm. Lärde mig jättemycket om vad som funkar och inte funkar i det formatet. Liksom 5 veckor är ganska kort tid, så att man har inte så mycket man har inte så många chanser. Liksom man måste på något sätt prestera väldigt väl som lärare för att det ska kännas vettigt för eleverna så där, att sitta där. Och jag hade nog kunnat tänka mig att fortsätta med föreläsningen. Det är någonting jag har tänkt på att jag skulle gärna tänka mig att göra igen. Jag har gästföreläst och sådär. Men det är mest att jag fortfarande drivs väl av att göra spel i första hand. Och att det fick liksom ta över handen. När jag fick ett jobberbjudande så var det som var, det var viktigare. Och då var det, då hamnade du på Fat Shark då? Precis. Och jag blev faktiskt rekommenderad. Jag tror att det var en bekant till mig som känner någon på, som jobbade på Fat Shark, som hade sagt till dem att så här, den här personen precis flyttade hem från England och ni behövde animatörer eller hade hört. Liksom. Det var, jag tror inte att det fanns något jobb ute då, utan det var väl mer att eftersom att det var någon kompis som hade snackat om det, att men behöver ni en amatör så finns den här tjejen. Så att jag blev kontaktad av den här kompisen som sa, hej, jag har hört av mig till de här på Fat Shark, liksom, sök dit. Här har du en mailadress ungefär. Så att jag har liksom, jag fick ett förslag på att söka hit och gjorde det. Och då var det bara, det fanns bara en animatör. Han var också TA och lite allt i allo. Så han var liksom verkligen, han gjorde det mesta. Så när jag kom in så var det liksom, men då ska jag vara bara renodlad animatör, var tänkt. Mer eller mindre. Så jag fick hoppa in i produktionen på en gång, dag 1 i stort sett. Jag kom hit på en intervju och snackade lite grann och så tyckte jag, men vi kör. Du får börja. Ja, okej. Okay. Så du gjorde alla animationer då egentligen? Eller i stora delar liksom? Ja, men stora delar. Och det som inte var mocap som jag använde då, så var det jag som gjorde. Så allting som var handkey gjorde jag. Så det första projektet som jag började med på Fat Shark, det var War of the Roses. Och då fick jag göra en häst som jag hade. Och fick animera en häst. Allting som hade med hästen att göra. Så när man red på hästen eller när man hoppar upp på hästen och själva hästens animationer. Och alla typer av gates, eller man ska säga, som hästen har, och man kan skritta och trava och sånt där. Så det var mycket att sitta och studera hästar i första veckorna. Men det är kul, det är liksom, det är roligt att det blir ombytligt och att vi har, då var vi ganska små, då var väl kanske, jag vet inte om vi var 30, men runt 30 när jag började. Så det var väl en hyfsat, då tyckte jag att det var hyfsat stort liksom. Även om jag kom från ett mycket större bolag innan, så tyckte jag ändå att det kändes stort. Men nu är vi ju dubbelt så stora och mer, så att det har gått fort. Men jag har jobbat på försök. Det här är mitt 7:e år, tror jag. Det känns himla konstigt, men tiden går fort. Det är men det är spännande. Jag tycker det låter spännande det här med att man liksom, som animatör då, man får sätta sig in i väldiga detaljer beroende på vad uppgiften är då. Mm. Att plötsligt under några veckors tid då vara helt insnöd på liksom hästar, alla muskler och liksom, alltså hela, det måste ju vara rätt kul. Ja, det är ju väldigt sådär beroende också på projektet eller vilket bolag det är på. Jag tror det finns ju konstellationer liksom där folk är väldigt, alltså jag tror ändå att i större bolaget är det som är spjutspets och liksom, ja, man kan bara göra hästar till exempel. Ja, men exakt. men i ett bolag som Fat Shark då, som var 30 anställda och
och vi gjorde liksom ganska mycket olika saker. Då blev det också väldigt, väldigt varierade arbetsuppgifter. Och sen så nästa projekt som jag hoppade på efter War of the Roses var Krater. Och det var ju ännu mer, ännu större kontrast och skillnad. Det var ju liksom monsterkaraktärer, mer eller mindre mänskliga. Men det var top-down-format, ett RPG. Så det var en helt annan typ av gameplay, en helt annan typ av hastighet på saker. Och jag fick väldigt mycket frihet att leka och sådär. Så det var jättekul. Det är nog de första åren så var det väldigt, väldigt spridda saker som jag satt på. Hur var det projektet Krater? Vad var ni för uppsättning då som jobbade med det? Vi jobbade på War of the Vikings tror jag också och War of the Roses då lite samtidigt. Men vi branschade av, så det var väl runt 10-12 pers som satt då som mest på Krater under ett års tid. Så vi hade liksom två projekt igång samtidigt. Och Krater var ju vårat egna projekt, så vi hade ingen förläggare. Vilket gjorde att det var ju så himla, vad ska man säga, viktigt för folk. För att vi fick bestämma helt själva vad vi skulle göra. Så det var väl lite sådär kärleksprojekt. Alla hade väldigt mycket och liksom kände väldigt mycket kring projektet. Alla vi som var inblandade i det. Men när man är så få, då tänker jag att då har man lite grann fingret med i många delar av spelet. Det blir inte, alltså, det blir inte bara animation kanske, utan du har en känsla för hela. Så är det absolut. Projektet. Men det var, vad ska man säga, det var liksom, man satt med och spånade. Jag kommer ihåg liksom första mötena när vi sitter och liksom pratar om vad projektet ska vara för någonting. Vad har vi grundpelare? Vad är det för någonting? Liksom, man sitter liksom bara fem pers i ett rum och spånar om så här, vad är det vi ska göra här? Och det är en så fantastisk känsla att få vara på de här första mötena och sen så sitta där i slutet. Liksom, nu var ju Krater ett projekt som inte riktigt hann bli klart, skulle man kunna säga. Vi var ett litet team. Vi hade väldigt ont om tid. Och vi var tvungna att släppa det mer eller mindre, vilket var, alltså på den tiden som vi hade med det teamet, så är jag fortfarande enormt stolt. Jag skulle säga att det är det jag är mest stolt över, även om jag vet att produkten hade väldigt mycket mer potential, att det skulle vara så jättekul att liksom få känna att man blev helt klar och fick liksom göra exakt det som skulle göra spelet himla bra. Men jag är fortfarande väldigt stolt och väldigt nöjd med den utvecklingen. Anledningen till att jag vill jobba med spelutveckling är just den här känslan av att man skapar någonting större tillsammans som man omöjligen hade kunnat skapa själv. Just det. Men om vi tar Krater där då, kommer du ihåg, det måste varit väldigt stressigt i slutet antar jag, om känslan också var att ni fick släppa det lite för tidigt som du säger då. Mm. Kommer du ihåg det? Ja, tiden? det var stressigt såklart. Eller jag tror att alla projekt jag någonsin har jobbat på har ju i ett slutskede innan man släpper. Men jag har nog aldrig känt mig klar. Jag kommer nog aldrig känna mig klar. Alltså jag tror bara att det är liksom ett faktum. Jag kommer aldrig, ens om jag får jobba på ett projekt i 10 år så kommer jag nog aldrig känna mig helt klar. Utan man blir alltid lite pushad. Liksom. Men å andra sidan, det är lite konstigt. Jag trivs väldigt bra när tempot är väldigt snabbt. Så jag gillar att liksom cruncha på slutet. Jag tycker det är nice. Lite övertid. Inte för länge. Jag vill inte att det ska pågå alldeles för länge. För då blir man ju liksom nernött. Eller man ska säga. Men jag tycker att det är kul. Jag gillar hela känslan av att det är nu liksom, kämpar vi ihop mot samma mål. Absolut, så länge det är på en rimlig nivå som man håller så. Exakt, och det måste jag ändå säga. Jag kommer ihåg att de sa det när jag kom hit på första intervjun. Att så här, jo, men vi tycker att det är viktigt att folk ska kunna ha riktiga, vettiga liv. Och alltså, man lever inte på jobbet, utan man jobbar på jobbet. Och det är viktigt att man inte planerar för att man ska sitta och jobba en jäkla massa övertid. Sen är det klart att det blir en övertid ändå. Men just att utgångspunkten är att du ska inte behöva jobba övertid. Mm. Just det. Och det är jätteskönt. Och så är det verkligen inte överallt. Det är väl en av grejerna jag kände från flyttade från England. Där hade vi ändå 2 dagar i veckan där det var liksom inplanerad övertid som alla var tvungna att sitta med på. Som tisdagar och torsdagar var övertidsdagar. Och det var obetald övertid. Och det var väl någonting då jag sa, okej, det här är liksom spelbranschen, det är så det funkar. Så jag var jätteung och tyckte att det var så här, ja, det accepterar man väl. Men nu skulle det kännas jättekonstigt. Ja, jobbigt för dem som, alltså jag menar, det måste ju funnits folk som hade familj och jobbat jättelänge och så där borta. Exakt, verkligen. Också. Men vi släppte Krater lite liksom samtidigt som Diablo släpptes. Och det var lite samma top-down. Alltså det var en dålig timing. Jobbig jämförelse då. Jättejobbig jämförelse. De måste också ju varit 100 gånger fler eller något. Ja, jag kommer ihåg att jag kollade på något talk om
utvecklingen där det var liksom, de hade gjort någon så här bossfight där. Jag tror det var någon GDC-talk. Och jag bara, men det här kan ju vara någonting för oss, och vi har ändå suttit med en liknande typ av utveckling och vi kanske kan liksom lära oss någonting av det. Jag kommer ihåg att jag satte mig ner och liksom tittade på den där föreläsningen och blev så jäkla arg, för de hade liksom ett team på typ 20 TA som satt och gjorde bara en liksom bossfight. Och vi, ja, men det tog vi kanske runt ett år att få det här klart liksom, och vi satte det bara ett år, det var ett år till vårt spel. Så vi var så här, okej, men vi kan inte riktigt jämföra oss med den här typen av utveckling. Och det, på ett sätt så är det väl en jättekomplimang om någon gör det. Om någon jämförde Krater med Diablo, så är väl det en klapp på axeln för oss liksom, att vi lyckades prestera någonting som ens kunde jämföras. Men ja, det var väl en dålig timing också. Just det. Men var det efter det som du gick över till att jobba med Vermintide? Mm, precis. Och det var väl också lite sådär att man var med, eller även om inte jag kanske hade någonting direkt att göra animationsmässigt, liksom första prototypen eller liksom första sådär, eller första samtalen, men jag var ändå med hyfsat tidigt i konversationerna i mötesrummen och satt och liksom pratade om vad spelet skulle bli. Så det känns ju också som att det har varit en sådär projekt, eftersom att vi också förlägger det helt själva, så har det också lite grann av den känslan som vi hade från Krater, att man liksom, det här är våran produkt fast då lite större skala. Nu fick vi jobba på ett och samma spel hela bolaget, och vi fick faktiskt tid att faktiskt utveckla någonting som vi kunde känna oss kanske inte helt nöjda med, men ändå fortsatt nöjda. Så det har också varit väldigt, väldigt speciellt. Men sen har vi också med Vermintide, så är det såklart att vi har Warhammer, vi har en fanbase som finns där, som man måste respektera, ta hänsyn till, och vi har Games Workshop att jobba med, och det är både helt fantastiskt och lite läskigt på ett sätt. Jag menar, jobbar man med någonting som har en fanbase, så är det viktigt att det blir rätt, så man kan inte bara göra vad som helst. Vad som utomstående då, inte insatt i detta, hur är det egentligen? För jag tänker att Warhammer-crowden, tänker jag, den är väldigt hardcore liksom. Mm. Har det varit några aha-upplevelser kring hur de bedömer liksom det här spelet? Jag skulle säga att vi har haft en enorm fördel av att vi har så himla många Warhammer-fans på kontoret. Ah. Så att det har väl funnits ett driv ifrån kontorets sida, att det här är någonting vi verkligen skulle vilja göra. Att man själv är en fan gör det väldigt mycket lättare att förstå vilka det är som skulle vilja spela det här. Men har din roll varit liksom i det här arbetet? Jag har ju varit lead sista ett och ett halvt år, nästan två år nu. Men innan det så var det då min tidigare chef, Micke, som var lead. Och då var jag animatör. Min roll har varit framförallt under hela utvecklingen, även nu som lead, så är ju fiende animationer har varit min stora del. Inte bara jag, såklart. Vi har flera animatörer. Vi är inte jättemånga, vi kan säga lite team på det. Men fiender, handkey-animerade fiender. Och våra första fiender i Vermintide var ju då Skaven. Så det är olika typer av Skaven, alla möjliga former av Skaven. Och det är typ av råtta? Det är en typ av råttmänniska, nästan, ska man säga. Ratman. Så att de lite, ja, men råttmänniskomonster-aktigt. Just det. Vilket har varit väldigt kul. I början så var det mycket att läsa på. Jag är själv inte liksom insatt i Warhammer, eller var inte insatt i Warhammer, skulle jag säga. Men så det var mycket att läsa på. Och vad är det, vad är det för någonting vi har att göra med här? Liksom, vad är det folk förväntar sig av oss när vi ska göra det här spelet? Och det var jättekul. Det är liksom alltid att sätta sig in i någonting nytt och liksom lära sig någonting nytt. Det är liksom att öppna nya dörrar till någonting. Det är fantastiskt roligt. Så det var liksom i början såklart mycket prototypande och sånt där. Och sen så har vi ju nu väldigt, väldigt många olika typer av fiender. Så det är, med varje fiendetyp som kommer in så är det liksom ett kreativt pass som jag och game designer och AI har tillsammans. Liksom där vi går igenom om hur ska de här röra sig, liksom, hur ska de se ut, hur ska de fungera. Skulle du kunna ge något exempel på vad det kan finnas för referenser till när man liksom har ett monster? För det är ju ingen... Det är inte självklart liksom. Nej, alltså det är faktiskt en väldigt bra fråga. Alltså, de mesta referenserna jag använder mig av är ju mig själv, även om det är monster. Så har de två ben och två armar och ett huvud liksom, så kan man göra väldigt mycket själv. Så det, jag, i början är så att vi har en av de första fienderna vi gjorde var en rat ogre. Bland de första fienderna vi gjorde var en rat ogre. Och det är en typ av skriven som är jättestor, stort monster, liksom supermuskulös och
de har liksom 100% rage hela tiden, så de är jätteaktiva. Och när jag fick kolla på modellen och ryggen och titta på den och så här, okej, okay, det här är liksom den tunga armar, den stor liksom överkroppsdel, jättemuskulös och så här, vad får jag för referenser till det här, vad kan jag hitta för någonting? Och så började jag med att göra research lite grann på filmer, om det finns coola, häftiga filmreferenser. Eller djur, jag tänker typ kanske en gorilla eller liknande, vi kanske kan använda mig av det. Men det är ganska ofta som man blir besviken över någonting som man har en idé om i huvudet. Jag kan ha en idé om vad som händer i den här filmen till exempel. Ja, men det var ett jättehäftigt scen där han kom ut väggen liksom och slog sönder en vägg. Och sen tittar man på den här filmen och inser att det var liksom 3 sekunder, jätteklippt. Jag ser nästan ingenting av rörelsen, men hjärnan liksom tolkar in massa saker i den här rörelsen. Det är jättesvårt att använda som referens, men jag kan som inspiration för mig själv, när jag själv ska stå där och göra, då kan jag använda det. Men liksom att verkligen titta på rörelsen, då finns det inte så mycket man kan hämta ganska ofta. Och lika så med liksom gorilla, titta på gorilla rörelse, man kanske hittar någonting häftigt. Men gorillor rör sig inte speciellt häftigt. Eller de rör sig häftigt för de är gorillor, men de är extremt liksom energieffektiva när de springer. De gör liksom inga som överdrivna rörelser där de slänger med armarna och sånt där. Utan det kan vara när de gör sån här, slår i marken. Men när de springer så är de nästan helt liksom stilla på överkroppen. Så de springer med benen. Och det var en sån grej som jag... Min mentala bild av hur en gorilla springer var... De var jätte... All over the place. Och jätteflamsiga liksom. Och sen så tittar man på faktiska filmreferenser. Och så ser man att... Nej, men det här... Nej, jag kan nog inte använda det här. Just det. Men är det... Kan du animera någonting liksom utan att... Vad ska man säga? Alltså motsvarande att man bara ritar någonting för hand utan att titta på någonting. Sådär. Ja, absolut. Alltså ganska ofta om det är någonting som inte är så viktigt eller någonting som ska göras väldigt snabbt så, eller någonting som man har gjort 100 gånger som man behöver göra igen, då använder jag inga direkta referenser. Och sen så är det klart att det blir alltid bättre om du faktiskt ställer upp och testar det. Jag menar, vi sitter ju hela tiden och slänger ut med armarna liksom, och sitter och liksom testar poser och miner och sånt där. Ja, det var ganska kul att ha en webcam på liksom, ja, animatörs... Ja, sitter stilla i 3 timmar och sen så bara flänger de ut armarna. Så det blir alltid bättre om man använder sig av referenser. Det blir alltid bättre om man spelar in sig själv och så. Men ganska ofta, liksom, speciellt kanske lite senare i produktionen. Nu har vi till exempel jättemycket olika typer av liksom, reaktioner på våra fiender när man slår på dem. Så att när du slår på dem med ett tungt vapen eller ett lätt vapen eller... Nu slår på dem på det här sättet med liksom en sweep eller en rakt över huvudet så ska de reagera på det på olika sätt. Och de ska inte bara reagera på det på olika sätt utan de ska även finnas variationer på varje olika sätt de kan reagera på. Så att vi har kanske på våra clan rats då så har vi kanske över 70 olika typer av animationer. Oj. På hur de rör sig när man slår på dem. Och då blir det väldigt lätt, okej, nu ska han bli slagen av en dolk från höger. Och han ska bli slagen av en dolk från höger 5 gånger. För vi behöver 5 variationer på den här. Och den får vara exakt 1,5 sekund. Och den får inte röra sig. Eller den måste röra sig. Eller, ja. Så man har en massa olika sådana... Constraints då. Liksom. Ja, precis. Vilket är... Oftast är det väldigt skönt. Jag gillar att jobba med väldigt tydliga direktioner. Liksom. Hur lång ska den här vara? Liksom, ska det vara 1 sekund eller 2 sekunder? Men efter ett tag så blir det extremt repetitivt. Allting går nästan på automatik. Liksom. Hur känner du inför... Liksom att göra någonting, alltså som din yrkesroll, är det viktigt att göra saker snabbt eller att putsa? Liksom, hur gör man den balansgången? Den är knivig såklart, för att är man perfektionist så vill man ju alltid putsa på allt såklart, men jag skulle nog ändå fortfarande, mitt mantra är väl ändå gameplay first, så att i produktionen, jag försöker alltid uppmuntra även mina medarbetare att man får in saker fort så man kan titta på hur det funkar i spelet och sen kan man kanske putsa. Så det värsta man kan göra är väl att sitta alldeles för länge och liksom polera på en animation och en rörelse så jättefint in i det sista och den är så underbar och fantastisk. Och sen så testar man den i spelet och så funkar den inte som man har tänkt sig. Och det är viktigare att få den stora strukturen på animationen. Liksom, hur lång är den? Hur mycket... förmedlar jag den här, har en anticipation, ser jag vad den här fienden som oftast handlar om i vårat fall, ser vad den här fienden ska göra. Det är liksom vår roll att förmedla gameplay någonstans. Så att det ser häftigt ut såklart också, men att det ska vara tydligt. Så hellre göra saker snabbt och få in dem och sen polera efteråt när/om man har tid. Just det.
Och om vi tänker oss att det kanske är någon som lyssnar där ute som tycker det verkar spännande med animation och sådär och skulle vilja lära sig det. Har du några tips på hur man ska liksom, en process för att lära sig det här hantverket? Ja, det finns jättemycket bra online-kurser nu för tiden som inte riktigt fanns när, eller det kanske fanns, men det var ingenting jag hade hittat i alla fall när jag började intressera mig för animation. Så jag skulle säga att kolla in vad som finns, vad finns det i tutorials, vad finns det för alternativ där ute? Och mest bara kolla på det först och se om det är någonting som du tror att du skulle kunna gilla. Och sen testa och göra de här övningarna. Och även om det låter supertråkigt att sitta och rita bollar eller animera bollar i 3D som studsar. Liksom, och de här, man vill ju alltid hoppa på det här som ser liksom shiny ut. Åh, jag vill göra karaktärsanimation på en gång, jag vill göra acting. Liksom, det är det jag vill göra. Men det här, jag tyckte själv också att det var lite så tråkigt. Kan vi inte sluta animera bollar? Men i efterhand så låter jag som mina lärare. Men det är verkligen sant. Att lära sig grunden till att förstå vikt, att förstå timing, att förstå hur vikt rör sig liksom över tid lite grann så, är en grundläggande del i att kunna lära sig animera. Och lägga timmarna då också? Ja, det är ju lägga timmarna. Men nästan, jag skulle väl våga påstå att det är varje hantverk det kräver att du faktiskt är beredd att lägga tid på och lära dig. Och som sagt, det finns väldigt mycket. Om man är en sån person som har disciplinen att faktiskt ta en online-kurs och sitta hemma och göra det hemma, så är det ett jättebra alternativ. Och även om det är superfint att ha ett diplom, och jag fick ett diplom eller någon form av certifikat på att jag hade gått den här utbildningen, och det var ju så delvis jag fick mitt jobb, men det är inte det viktiga i sammanhanget. Du kan ha hur fina diplom som helst, men har du inte ett skillset så kommer du inte kunna leverera. Så det som är fina med spelbranschen på ett sätt är att det är så himla många människor som kommer ifrån en bakgrund av att de är självlärda eller de kommer från andra industrier. Att det betyder inte så mycket med de här fina diplomen. Och jag hoppas att det fortsätter vara så, även om det kommer fler och fler utbildningar. Det blir allt vanligare med liksom utbildningar som kanske är meriterande. Att det är fortfarande vad du kan som är det viktiga. Mm. Nej, verkligen. Det är sjukt häftigt. Jag skulle kunna säga till, om det är folk som lyssnar som vill jobba med spel, så skulle jag ge mitt bästa tips. Och det är att våga. Det låter jättefånigt, men att våga söka till företag. Att våga tro på att man faktiskt kan göra saker. För att jag tror att hade jag inte fått den här chansen där och fick det där mejlet, så hade jag nog kanske inte vågat ansöka till Lionhead, till exempel. Och det är så himla mycket som hängde på just den grejen. Och hela min karriär, mer eller mindre. Jag kanske aldrig någonsin hade jobbat med spel. Det vet man inte. Jag fick den chansen där, mer eller mindre gratis. Och så här i efterhand känns det helt sjukt att jag inte själv sökte den. Och det är nog det jag skulle rekommendera till alla. Jag menar, man kan tycka att jag tyckte att jag var helt värdelös. Jag tyckte att jag var jättedålig jämfört med alla andra som fanns där ute. Man har ju, som en kreativ person så har man ju alltid, eller de flesta har en ganska dåligt självförtroende, man tycker att man jämför sig med de bästa hela tiden. Det är ju en bra drivkraft, men det kan också bli lite hämmande. Men jag skulle säga våga, och våga sök. Jättebra tips, verkligen. Kan du berätta om vad du och Fatshark har liksom, up and coming nu? Ja, vi har faktiskt revealat, om man säger, vårt nästa spel som vi ska släppa, som är Vermintide 2, som är en uppföljare till Vermintide 1. Och det är ju fantastiskt kul. Vermintide 1 sålde väldigt bra. Från vårat håll så var det en liksom stor hit. Och vi fick väldigt bra reviews. Vi är jättenöjda. Vi har en fanbase. Vi har folk som har spelat 3000 timmar. Det känns helt otroligt att, liksom, att titta på Steam och kolla på någon som bara liksom loggat så mycket timmar i någonting som vi har skapat. Det är en fantastisk känsla. Och det är jättekul att få göra en uppföljare. Och uppföljaren är delvis en... vi har kvar väldigt mycket av det som var bra med ettan. Så vi har... många av de fienderna som fanns och ätande finns ju kvar. Liksom. Och vi har fortsatt att jobba på det. Vilket känns jättekul att få en chans att utveckla produkten ännu mer. Så nu har vi har en till faktion. Så vi har inte bara Skaven, utan vi har Chaos. Och Nurgle med i bilden, vilket är jättespännande och kul och roligt. Och det finns väldigt mycket fans. Och det är kul också att man sitter och läser kommentarer på YouTube eller liknande. Om att folk som önskar sig vad nästa titel ska innehålla. Liksom, ja, men gör den här...
rasen eller gör Lizardman eller gör det här. Så chaos har liksom dykt upp hela tiden och man sitter och man vet ju vad vi ska leverera. Och folk som säger, ja men gör mer som har med skriven att göra också och glöm inte bort skriven och det känns kul. Och bara, det har vi inte heller gjort. Liksom, vi har, jag tror att vi kommer göra många fans glada med vår nästa titel. Och det, vi har inte ett färdigt release-datum än, vad jag vet i alla fall. Utan vi har sagt Q1 2018. Okej, okay, men kul. Ja, jätteroligt. Och nu är vi där, som sagt, i projektet. Det är lite småkrunchigt, men ja, det är inte sådär att man jobbar ihjäl sig. Men ja, det är nu jag trivs som bäst. Det är nu jag liksom frodas på jobbet. Det är lite härligt sådär att alla ror åt samma håll. Härligt. Hur kan man kontakta dig? Man kontaktar mig på min Fatshark-mail. madeleine.fompost@fatshark.se. Jag har ingen egentligen andra kanaler. Jag har en hemsida med en portfölj som är extremt dåligt uppdaterad. Som jag inte har rört sedan 2011. Så det är väl min mail. Så kan man kontakta mig via. Mm, bra. Vem tycker du jag ska intervjua härnäst? Jag skulle nog säga Joakim Wahlström på Fatshark. Okej, bra tips. Då får jag tacka så hemskt mycket för att jag fick komma hit och att du ställde upp den här intervjun. Tack så jättemycket. Tack. Yes, om 2 veckor är Spelskaparna tillbaka. Gäst då är Simon Flesser, ena halvan av Simogo. Spelstudion från Malmö som har gjort spel som Yearwalk och Device 6. Som jag sa i introt så står det på min önskelista att jag önskar att du som lyssnar tar och väljer ut det favoritavsnittet du har av Spelskaparna och skickar en länk till det till en vän. Och då kan man välja antingen hemsidan, iTunes eller Spotify som länk till Spelskaparna. Det var allt för den här gången och då vill jag önska er en riktigt, riktigt god jul. Ha det bra!